Okej, okay, är du redo? Ska jag? Ja, kör du. Du är inte klok. Nej, jag tog inte sport-BH idag. Okej, okay, då kör vi! Yes! För det ser ut som att vi har ett hjul som ligger kvar på backen, är det så? Then you sit right down to watch.
shit for my dying cigarette. Thank you.